Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag är det lördag. Jag vaknade för typ 2 timmar sedan. Klockan är nu 9. Alltså jag älskar min nya ansiktskräm. Kolla. Så återfuktande. Fan vad trött jag ser ut. Nej men jag vaknade ganska tidigt för jag har haft min tidiga vecka. Mitt alarm har ju typ ringt 03:30. Så jag kunde liksom inte sova så länge idag. Även fast jag ändå var uppe ganska länge igår. Jag tänkte ta den. Jag vet inte hur jag tänkte där. Ska jag ha grön ögonskugga? Nej. Det blir någonting från denna. Det var länge sedan jag använde den. Jag blev helt totalt förstörd när jag jobbar tidigt. Men igår så jag jobbar längre på fredagen när jag jobbar tidigt, alltså längre än de andra dagarna. Så jag är ändå hemma ganska sent och sen så kom jag bara hem, duschade, fixade mig och sen så åkte vi på kalas. Jag försökte ändå prata lite tyst för Seppel ligger och sover. Förra helgen så skulle vi köpa en hylla på Mio. Så vi åkte till Värnamo. Men de hade inte den så vi fick beställa den istället. Så vi ska hämta den idag. För att vi ska köpa en till tvn. Till vardagsrummet och så ska vi flytta in tvn vi har i vardagsrummet till sovrummet. Tvn vi vill ha finns inte i närheten precis. Och den fanns inte i Ljungby. Jag tror Sebbe sa det. Så den fick vi typ köpa i Helsingborg tror jag. Ja vi får se hur det blir med det. Alltså jag har spelat in så himla många videos. Jag har en månadshåll. Sen har jag spelat in oktobers bullet journal. Jag har spelat in en hel video på en recension på Lidls hudvård. Jag har en hel video med recension på Xlash. Ja, det är nog det jag har. Men jag har inte redigerat en endast video. Så jag kan inte lägga upp dem än. Och sen så spelade jag typ in en vlogg förra helgen. Men sen det blev typ inte bra. Så jag avslutade aldrig den. Alltså jag vet inte, jag tycker inte mina vloggar blir bra. Alltså jag gör ju typ aldrig någonting så det känns så himla tråkigt. Och liksom oftast på helgen så gör vi ingenting. Särskilt inte om det är den korta helgen. För varannan vecka är ju led på fredagen. Så då har man ju lite mer energi till att hitta på någonting. Men den här korta helgen så gör vi oftast ingenting. Så då känns det lite så tråkigt att alltså att filma. Sen har jag ett ganska tråkigt liv också. Jag har ansökt till en kurs genom Komvux. Är det väl? Jag vet inte riktigt hur det går med det för att alltså jag vet inte hur det funkar inte överhuvudtaget. Så skulle jag ha fatt i en studie- och yrkesvägledare och gick in på liksom Ljungbys kommun hemsida och sånt, hittade där stod nummer och skit. Där stod liksom knappt någon information om någonting på hemsidan. Så jag kände ju att jag behövde ringa någon och fråga. Lång historia kort, det var väldigt svårt att få tag på den människan. Och hon hade bara telefontid mellan 8 och 9 vardagar. Man bara, jag fick tag i henne långt om länge. Och ställde lite frågor. Hon verkar inte veta någonting faktiskt. Typ det enda jag fick ut av det samtalet var typ att kursen jag vill läsa är jättesvår, alla hoppar av och att det är jättedyrt för kommunen att jag ska läsa på distans. Man bara, alltså varför? Nej, hon peppar inte mig direkt. Man bara, det spelar väl ingen roll. Man ska väl ändå uppmuntra att någon vill göra någonting. Man bara liksom tar lite av skattepengarna som jag betalar in så kanske det kan lösa sig. Nej, men
Det var lite irriterande. Men jag har skickat in min ansökan i alla fall. Har fortfarande inte fått något svar. Hon sa att det skulle gå jättesnabbt. Så jag ska säga nästa vecka. Och har jag inte fått något svar då så ska jag ringa dem och fråga. För då kanske min ansökan har kommit bort till posten. För såklart så kan man inte skicka in det genom internet. För internet har inte kommit hit än. Så vi får se hur det blir med det. Och det jag ska läsa, det är naturkunskap 2. Det behövs för utbildningen som jag eventuellt vill läsa. Jag har ju stått mellan 2 grejer som jag vill läsa. Det var egentligen frisör. Men alltså det är så jävla dyrt, utbildningen. Alltså de jag kollar på som liksom verkar bra. De kostar ju typ så här mellan 150 och 200 000. Och det tar lite tid att spara ihop de pengarna. Det är väldigt mycket pengar. Och sen så, man kan inte ta, man är inte berättigad CSN under tiden som man studerar heller. Så då måste jag ju spara ihop ännu mer pengar så att jag har pengar jag kan leva på under tiden. Och då är jag liksom uppe i ganska många år till jag hade behövt jobba för att kunna finansiera detta projektet. Och så länge till orkar inte jag ha tråkigt i mitt liv. Känner jag. Så då hade vi alternativ nummer 2. Och det är hudterapeut. För att kunna läsa det så måste man ha läst naturkunskap 2. Det är därför jag ska läsa det. Så jag vill gärna bli klar med det typ detta året. För att ansökningarna öppnade typ i februari nästa år. Och då vill jag kunna söka då. Så att jag eventuellt kan börja plugga till nästa höst. Jag ska söka till, det var Landskronas yrkeshögskola. Det var typ de enda som hade det. Av vad jag har sett. Annars var det andra utbildningar. Fast de kostade också. Visserligen inte så mycket som frisör. Men ändå, om det liksom finns på en yrkeshögskola så tar jag ju hellre det. Och då innefattar det ju även en flytt och grejs. Så vi vill ju typ helst bo i Helsingborg. Men det ska ju tydligen vara svårt att hitta lägenheter. Så det kanske blir Malmö istället. Jag har ju typ sagt att vi skulle kunna bo i Landskrona. Men det vill jag inte se på. Jag vill ju gärna flytta tillbaka till Skåne igen. Så, färdigsminkad. Och jag ska göra fokus. Kolla så fin. Sema. Här är Siri. Hej, du är damm. Du är damm i ansiktet. Den ligger en salladsbit. Jag har ätit en. Duktig. Men det är ofta småbiar. Och de säljer ju oftast av folk som säljer vapen. Ja. Det är inte så att du bara, nej men jag har hela cannabisodlingen. Jag ser, jag gjorde lite kokain hemma. Du kan inte ens odla dig i Sverige för fan. Tyst. Jag har på min nya jacka. Min pälsjacka. Och nu ska vi åka till Värnamo. Vi är på Lidl. Alltså jag älskar Lidl. Så jävla nice är det. Ursäkta. Siri, du blir platt. Akta. Vi ska dela upp dem i påsar till Sebbe. Oj, den blir bränd. Alltså de är så söta, kolla. Simon hoppar upp där och la sig på Siri. Hej Sam. Hej. Och den lille. Hej Siri. Hej. Hej Sam. Hej. Ser ut som Marcello. Ja det gör du. Samma näsa. De är klara. Jag brände första och sista. Vi har ätit och vi ska börja bygga ihop hyllan som vi har sett samtidigt.
Så vi tittar på TV. Och vi har en liten, liten sovande mysig där som ser precis viktig. Den är så fin. Nej. Okej, det här ser han trevligt ut. Men den är massa så här i olika lager. Ja. Det var ju massa olika tjejer också, det är lite jobbigt. Men de är uppdelade. Nej. Okej, ge mig blodfärgisarna. Så det är som sist en bil, hon till och med jättefel. För att du tittade på att det var skillnad på grejerna. Ett. Vilken av dem är ett? Vad vet jag det? Det står ett siffra på den där uppe. Du får flytta bak. Du kan ju inte sätta den sned. Nej, men alltså jag får inte plats, Tova. Så vi skulle inte bråka? Nej, men kan du... Hur får jag plats nu? Men kan du packa? Varsågod! Sätta där! Fan! Ja, vad tog det? 2 minuter. Sen skriker vi på varandra. Men alltså snälla, det här är ju... Vadå? Va? Här är dammsugaste. Vi ska ta in tvn här nu. Bara vad fin väggen är, va? Ser bra ut, det gick igenom besiktning och sådär. Ljungby bostäder, riktigt bra. Nu är den på plats. Och jag har dekorerat lite här. Lite eldtidningar. Och så är den en marmorbricka med lite ljus och en växt. Fint med nice. Men hon försöker tvätta sig. Nej. Vad gjorde hon? Vad gör hon? Nej. Jävlar. Fuck upp, det är duktigt du. Vi har kollat på TV en stund. Så nu så ska jag göra middag. För klockan är 5. Så maten är serverad och jag provar denna till maten. Den var faktiskt rätt god. Vi har ätit och jag ska ta mig an kaoset i vår garderob. Det är inte fint där inne. Sebbe ska spela någon turnering. Så han kommer att hålla på med det hela kvällen. Detta är situationen just nu. Det är kläder jag ska sätta ner i källaren. Annars är jag färdigt. Ja, vi har jävligt mycket mörk tvätt att tvätta. Så jag har varit lite så här smart. Och vi har mörkt, ljust, färglat. Och över 60 grader så att man liksom sorterar det här. Nu just nu tvättar vi ljust. Ja, där är mina kläder. Det är mina byxor. Lite uppehåll här. Här är... Sebbes hörna. Här uppe, alltså. Jag ska sortera den någon dag. Men inte idag. Jag vill liksom bara få golvytan klar här inne. Så att jag kan ha tvättstället här inne. Så att när vi har tvättat kan vi hänga upp det här inne. Stänga dörren. Typ ha fläkten här inne. Så att det rasar lite luft. För att Siri välter alltid ner kläderna. När vi hänger upp dem. När vi har tvättat och det är jävligt störigt. Så att det får vara
i lugn och ro här innan. Även fast Selma öppnar dörren in hit, så ibland låter de det bara. Så det är skönt att ha det här inne. Nu när vi har flyttat på tvn kan ni ju även se våra fina hål i väggen. Där har vi jättefint. Där. Där. Där är något spännande där också. Sen så har vi dessa här. Det var även hål i denna väggen. Jättefint. Det var även likadana sådana silvriga grejer där. Men de har vi täckt med spegeln. Och sen så är det jättefula hål där på den väggen också. Just det. Terrassdörren är sönder, så har vi ju märkt. När vi flyttade in här. Vi fick besiktningen. Så sa de att allting skulle, alltså, det hade varit några hål som man hade gått igenom, men de skulle vara fixade. De skulle han ha fixat innan han flyttade. Samma sak med dörren, alltså jag ska visa. Det sa de också, att det här ska vara fixat när ni flyttar in. Vi trodde ju på det. Häromdagen så märkte jag att det stämmer inte. Här har vi då dörren och ja. Ojsan. Oj. Oj. Ska man kunna göra så? Tveksamt. Ja, ni såg ju även väggen inne i sovrummet. Det ser också jävligt ut. Vi återkommer ju med detta. För man skulle ju komma tillbaka angående... Jag ska bara sätta mig här. Man skulle ju återkomma om besiktningen. Om det var någonting man hade synpunkter på. Typ 7 dagar. Man hade 7 dagar på sig. Så vi skickade in bilder på mail och allt sånt. Fick inte svar på typ 2 månader. Och innan dess så gick vi hade problem med vårt hänglås i källaren. Så Sebbe gick inom kontoret, ligger här borta. Gick inom kontoret, sa till om det. Sa även till om att vi liksom inte hade fått någon respons på ja. Det vi hade skickat in. Hon bara, ja men han är på semester. Och man bara, ja men en vikarie. Kanske någon annan som klarar av att göra det jobbet. Gick 2 månader liksom. Ingen respons överhuvudtaget. Jag skickade ett mail igen. Där jag i princip skrev att jag tyckte det var jättedåligt. Att man inte ens får något svar. Och så skrev jag också att jag kräver att jag ska få någon kompensering för detta. Liksom, vi betalar 10 500 i månaden för denna lägenheten. Då kan man ju ändå tycka att man ska få någon form av service. Mitt minneskort blev fullt, så jag var tvungen att importera allting till datorn och sen radera alla filerna på minneskortet. Så det tog lite tid, så då kommer det bli ganska mörkt. Ja, efter mitt hotmail så fick jag svar. Det var någon som ringde mig. Och sen så kom typ vaktmästaren och kollade. Han futtade typ väggen och sen så bestämde vi att han skulle komma nästa vecka. Med någon målare som skulle komma och bedöma om det skulle fixas eller inte. Man bara, behövs det ens bedömas? Det ses väl ganska klart att det ska fixas. Men han kom aldrig. Den veckan. Och veckan efter det så skrev jag ett mail till, alltså anledningen till att jag mailar är för att det går typ inte att ringa dit för att deras telefontider suger. Och när de har öppet sin telefontid kan jag typ inte ringa för då är jag på jobbet. Och så jag ju också på sitt jobb liksom, så det är väldigt svårt att ringa dit. Så jag skrev ett hårt mail igen häromdagen om att han inte hade kommit och jag bara... Vem ska jag kontakta? Vem ska jag vända mig till för? Jag får ingen respons någonstans. De har inte svar på det. Senare efter det har vi även felanmält igen. Väggarna, vi har felanmält dörren. Och vi har även felanmält vår torktumlare för att den är skitskum. Och min taktik nu är typ att jag ska skicka en felanmälan varje dag fram tills de kommer att svara. Så sjukt skönt att ha det städat här och här luktar svingott. För att han utvättade kläder och det blåser runt här. Så riktigt nice att få det fixat här. Och den här ska jag ta ut, för den ska inte vara här inne. Jag har varit ute med soporna. Väl har tömt. Svar nej, det är där aldrig. Jag ska tvätta av mitt smink. Och sen tror jag att jag ska lägga mig i sängen och redigera och titta på YouTube. Jag kan visa min
hudvårdsrutin. Så för att ta bort sminket använder jag den här från Essien. Och så tar jag en handduk som jag blött med varmt vatten. Det är så jävla obehagligt att göra sånt här när man har linser i. Just nu använder jag den här rengöringen. Jag vet inte riktigt hur man säger. Jag fick den i en Look Fantastic box. Så jag använder den. Liksom varför inte. Nu brukar jag först rengöra så här med händerna. Denna rengöringen fungerar helt okej. Men jag tycker den luktar ganska äckligt. Och det är liksom inget så här, det är inget wow med den. Så jag kommer inte köpa den. Sen så tar jag min Foreo. Och går över med den också. Och så sköljer jag av detta med vatten. Jag tänker jag ska göra en ansiktsmask. Den här, Cup of Coffee från Lush. Den här, det är en ansikts- och kroppsskrubb. Och den ser ut så här. Ni ska få se. Så den har ganska så stora korn. Det är då kaffe. Så jag skulle vara väldigt försiktig med att skrubba den här på ansiktet. Alltså det är precis som man ska inte skrubba sitt ansikte med typ någon sockerskrubb. Ingen saltskrubb. Och en kaffeskrubb är heller inte jättebra. För de här är så stora. Kornen och i olika storlek. Så man kan skada huden jättemycket. Att man liksom alltså river sönder den. Vilket inte är så trevligt. Men jag tycker faktiskt om den här jättemycket. Och när jag använder denna. Så går jag bara liksom över så här jättelätt. Ni ser hur jag gör. Alltså jag trycker knappt. Jag bara liksom låter det skrubba lite. Om jag typ har någon sån här jättetorr hudflik som sitter. Hudflik. Hudflaga. Så liksom bara jag drar av det så här och så skrubbar det lite. Jag skulle liksom inte gå in och liksom verkligen skrubba med denna. Men sen så tycker jag den här är så bra för att den, det måste ju vara kaffet, men alltså den piggar upp huden som bara den. Och jag tycker man får så himla mycket lyster av den också. Och om man har en hud som ser väldigt trött ut så tycker jag verkligen att den här livar upp. Jag har haft på ansiktsmasken. Ansiktsmasken ett tag nu så jag ska tvätta av detta. Nu så går jag in med niacinamid. Alltså jag vet inte hur man säger det. Jävla konstigt ord. Men det är jättebra om man har mycket orenheter i huden. Stora porer. Finnar. Sådant. Så jag låter detta sjunka in i huden ett tag. Och sen så tar jag faktiskt Salicylic Acid från The Ordinary. Jag har väldigt mycket att göra från The Ordinary. Men jag tycker faktiskt att det är ett väldigt bra märke. Och jag har ändå haft produkter från dem väldigt länge. Men nu på senaste tiden så har det blivit väldigt populärt. Och det är väldigt många... Det finns väldigt många svenska återförsäljare. För när jag köpte saker från Ordinary för typ den första gången. Så kunde man typ... Ja, alltså det fanns typ bara att köpa på deras hemsida. Men nu finns det liksom... Det finns på Beauty Bay. Det finns på Lyko. Det finns på apoteket. Det finns överallt. Man ska ju typ använda detta på sina problemområden. Men jag känner typ att hela mitt ansikte är mitt problemområde. Sen kan man ju även punkt... Vad heter det? Punktbehandla. Det gör vi här. Alltså jag skar mig igår. Kolla. Vilket jävla sår. Så jag får in alla produkter i det såret. Det svider något så in i helvetes mycket.
Sen så går jag in med hyaluronsyra och som ni säkert vet så är hyaluronsyra väldigt bra för att ge fukt och att ge fukt på ytan. Väldigt bra om man är yttorr. Alltså jag håller på att ta in retinol eller retinoid eller ja, om nu säger jag. I min hudvårdsrutin är jag lite så här, jag vet inte riktigt när jag ska lägga på det. After water-based serums, but before heavier treatments. Så jag går in med mitt serum först och sen går in med den och sen min nattkräm. Mm. Så jag kommer använda den här Lumines Aqua någonting serum. Denna luktar så gott. Och alltid när jag på halsen. Så jag kommer till retinolen då. Och som jag har förstått det så är det här någonting som verkligen typ maxar din hudvård. Den hjälper till att få ut mer av allt annat man använder typ. Jag har ju precis börjat med detta så jag kan inte säga så mycket än. Men jag har hört väldigt mycket bra om retinol. Och den, jag har ett två, vad står det? Det är 2%. Man ska inte börja med starkt direkt och man ska fasa in denna. Så jag börjar med en låg halt. Nattkräm tar vi nästa. Och då har jag den här från Sien. Q10 någonting. Anti-wrinkle. Night cream. Den ska alltid ramla ut ur skåpet. Den här flun är sönder. Sen kommer vi till det sista steget för idag. Ibland använder jag andra grejer, typ som jag har den här Rosehip Seed Oil. Som inte är stängd ordentligt. Den kan man ta på nu för att ge ännu mer återfuktande effekt. Men jag känner att jag behöver inte det just nu. Så jag går in med en ögonkräm. Den här kommer från Ulle Henriksen. Banana Bright Eye Cream. Jag älskar denna. Jag har inte använt ögonkräm innan. Men jag har börjat nu. När jag har köpt denna. Och jag tycker det känns mycket bättre. Jag har märkt det att jag har varit ganska torr. Runt ögonen, nu när jag har börjat använda denna, för nu känner jag att jag känner mig återfuktad där. Så jag har egentligen behövt att ha en. Alltså jag skulle resa mig från toaletten, hade precis kissat. Så glömde min mobil nära toalettstolen. Och jag liksom får panik på att dra ner handen där. Så har den fastnat. Jag gick inte få upp den. Så jag började skrika på Sebbe. Så han fick komma, så han fick också sticka ner handen i mitt kiss. Och försöka ta upp telefonen, det funkar inte. Så fick jag ta ner den igen och typ så här in under. Och liksom försöka trycka upp den, så jag fick upp telefonen. Och telefonen funkar, alltså. Verkar inte hänt någonting, men det var ganska äckligt att vi båda pillade i mitt kiss. Alltså nu har vi varit med om det sjukaste. Sebbe bestämmer sig för att köra en annan avfart när vi skulle in till Ljungby. Alltså, det kommer fucking älg och jag bara skriker som en jävla idiot och Sebbe kör och han reagerar inte ens på att det kommer en älg från jättelångt efter och bara oh, oh, oh. Jag har något jättekonstigt ljud. Alltså vi dog nästan. Det var jävligt nära. Nej. Jo, och älg, fan vad stor mamma. Ja, det var den söta. Ja, fy fan. Kom här. Så. Hej. Klockan är snart 2. Ja. Vi har varit ute på kvällsäventyr. Vi fick köra och hämta någon. I Örkeljunga. Ja, så vi kört långt som fan. Och Markaryd. Ja, vi körde förbi Markaryd och fick köra tillbaka. Ja, det var kul. Hej Siri. Hej Siri. Hej Siri. Jag har märkt nu när jag importerat vloggen att den redan är jättelåg. Så jag har inte vloggat nu på söndagen. Så jag tänkte bara säga tack för att ni har tittat på vloggen. Glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video. Hejdå!